I'm a reporter from We Are Change. Just wanted to know, what do you expect here at the Bilderberg meeting this year? I hope we will have great discussions, good panels about current issues on the international agenda. Do you know what you're going to be talking about by any chance? No, I've got an agenda. Okay. Här handlar det bara om att upprätthålla den här fasaden av att det går bra. Och köra på med den humanistiska stormaktskulissen. Inte ett ord om exporterade vapen till diktaturer som stöder terrorgrupper. Bara om hur humanistiska vi är och hur bra vi tar hand om människor. SVT ut och sa att Turkiet faktiskt köpte oljan från IS. Ja. Det betyder ju också att det är de som finansierar IS. Ja, ja. Och så finansierar vi Turkiet. Ja. Sverige är alltid inblandade. Hur tror du det påverkar er när penningmonarkin kommer att avskaffas? När vi går in i ett kontantlöst samhälle? Jag kan inte kommentera det. Regeringsformen måste ju skrivas om när vi går in i ett kontantlöst samhälle, eftersom vi inte kommer ha några kronor och ören utan endast skulder på kronor och ören med bankernas räntebelastade krediter. Inga kommentarer. Nej. Får dem att säga upp sig i allt snabbare omfattning för att sen kunna ta in mer våldsbenägna poliser. Det är som man bygger en polisstat. Hade jag fått bestämma hade det sett jättebra ut. Ja, hur hade det sett ut om det? Ja, poliserna gör bra jobb. Ja. Då ska arbetsgivare uppskatta genom lönen. Du känner inte uppskatta det som det är? Jo, det gör vi på många sätt, men inte lönen. Nej, jag förstår. Det är en del som... Hur skulle det kunna lösas? Genom att höja lönen? Ja. Då får man ju skära ner i något annat. Det hoppas jag inte. Ja, vad tror du om framtiden för poliserna? Lönen? Framtiden? Ja, det är... Jag berättar vad jag känner. Ja. Jag tror att det är många av mina kollegor känner att nu är det dags att göra någonting åt våra villkor. Så vi känner att vi uppskattar det. Det är en uppskattning som många av mina kollegor skulle tycka är bra. Jag tror. Ja. Men det är ändå pengarna som styr det. Alltså allmänna betalningsmedel till att skapas av privatägda banker. Ja. Som räntebärande skulder. Pengar Per Bolund. Skapas inte pengar av privata banker ur luft? När människor skuldsätter sig? Ja, just det. Det är enda vägen. Exakt. Vet du hur vårt allmänna betalningsmedel pengar skapas? Ja, det vet jag. Vilken... Är det sedlar eller är det vanliga, är det mynt? Ja, vi kan börja med vad det finns för pengar. Sedlar och mynt är en sak. Det är kronor och ören. Ja. Men jag tänkte väl mer på det som är nästan 98% av vår cirkulerande penningmängd som finns på våra konton. Ja, vad är det då? Vet du hur de skapas? Ja, de får man jobba för att få. Så de skapas på arbetsplatsen då, eller har jag förstått det rätt? Nej, det där var inte bra. Du är ingen rolig, hörru. Du är faktiskt inte rolig. Nej. Märker jag. Du är så här... Ja, men det är ju någonting att börja reflektera. Ja, det är det. Vad de pengarna vi jobbar för 8 timmar om dagen. Ja. Vad de är liksom. Jag tänkte mig fråga om du visste vad pengar var, hur de skapades.
var 4:e år så är det en väldigt stor andel människor som är mycket mer missnöjda än vad de var direkt innan det att de fick lägga en lapp i en låda och ha den här 10 minuters demokratin. Och sen med tiden så urholkas förtroendet och de för troende valda politikerna som allt mer liknar korruptiker, korrumperade utav storföretag, banker och framförallt pengar. Shit vad många som gick, det här var ett obehagligt ämne. Det är svårt att anpassa sig. Ja, vem fan vill bli anpassad till det här samhället alltså? Det frågar man sig. Studenterna är en av de grupper som potentiellt kan förändra samhället. Men det är ett elittänkande om någon tror att samhällets förändring är en akademisk exklusivitet. Nu har det någon som frågar något här mitt under med att slutföra meningen. Talman, varför inte samhälle? Vilket samhälle? Ditt och Wallenberg? Det samhälle, och rätt. Då ska jag säga, det samhälle som vi ska ha, det är ett demokratiskt samhälle som bygger på fria allmänna val, som avvisar våldsmetoder för att lösa samhällsproblemen. Det står en kille här och skriker sluta. Jag har varit i den situationen förr. Då skrek de ner mig och ropade Stalin istället. Men på den punkten alltså kommer ni aldrig att få mig att ändra mig en millimeter. Och jag är övertygad om att jag på den punkten, ni må tala om makt och sånt hur mycket som helst. När det gäller vakthållningen om ett demokratiskt styrelseskick så företräder jag det svenska folkets överväldigande majoritet. Jacob Wallenberg, har någon kommentar till svenska folket? Angående årets möte? Inget speciellt i år eller? Jag har ingenting särskilt att säga. Nej, okej. Jag är fortfarande nöjd med Stefan Löfven som statsminister. Det är bara en enkel fråga om Stefan Löfven bara. Så kan jag gå min väg. Vad tycker du, han gör ett bra jobb eller ett dåligt jobb som statsminister? Nej, jag kan gå i vilket fall. Jag hotar. Det är inget hot. Jag är här privat. Jag skulle uppskatta om du Okej, jag vill bara svara på frågan bara, tack. Svenska folket har rätt att veta. Ser du ett problem med att man som folkvald politiker deltar i slutna sällskap där allmänheten inte har insyn i vad som ställs på programmet? Nej, det ser jag inte. Så det är inget demokratiproblem att folkvalda politiker deltar i Bilderbergmötet till exempel som du har gjort? Nej. Vi har till exempel riksdagens utskott stängda de också till exempel. Så att vi har ju mycket sånt. Svenska regeringens sammanträde också slutna. De är inte öppna för allmänheten. Så det är ju ingen nyhet. Om man tittar i den svenska lagen så står det så här att all offentlig makt utgår från folket. Ja, den offentliga makten utgår från folket. Inte den privata. Anser du då inte att det är ett problem att de offentligt valda politikerna deltar i de här sammanhangen utan insyn? Nej, inte på något sätt. All offentlig makt utgår från folket, så är det rätt. Men den utövas inte offentligt i varje tänkbar del. Svenska regeringens sammanträde är inte offentliga. Svenska riksdagsutskott är inte offentliga. Du kan som privatperson också inte ta mötena med Europeiska unionens utrikesministrar, inte offentliga varje del. Det är klart att du har mycket privata samtal. Men den offentliga maktutövningen utgår från folket. Det innebär inte att varje diskussion du deltar i är offentlig. Det är ju rätt elementärt. Men har inte folket rätt att få reda på vad det är som försiggår på de här mötena?
Ja, i riksdagen, det får de reda på när det fattas beslut, får man det. Men inte varje del av diskussionen eller i riksdagsutskottet till exempel. Men om folket har givit dig makten till exempel, att vara en företrädare för Sverige. Så vet de vad jag står för, absolut. Det talar jag om. Jag tillhör en av de mest öppna. Du kan titta på Twitter och precis förestå. Ja, absolut. Är det inte så att det här skulle kunna falla under lagen för trolöshet vid förhandling med främmande makt? Säkert. Mm. Då är det att betrakta som landsförräderi, eller hur? Du tillhör en annan värld, du har ingen aning om. Ja, då får du gå till åklagarmyndigheten och försöka med det, jag tror. Se om du har någon framgång, det tror jag inte. Men det går ju inte att bevisa någonting i och med att de här mötena är slutna. Ja, men om du anser att det är så gå till åklagarmyndigheten och se. Det är ju inte förhandling med främmande makt, du pratar ju. Är inte det en makt då att USAs för detta utrikesminister Henry Kissinger sitter och dikterar villkoren tillsammans med Rockefeller? Det gör han ju. Gör han inte? Nej, han gör det inte. Nej. Ja, men du lever i en konspirationsvärld som tyvärr inte har så mycket med den verkliga världen att göra. Vi har teorierna, tror jag. Och vi har teorierna och du lever i konspirationen, tror jag. Nej, jag... Vad tycker du om Bilderbergmötet? Själv är jag barnskötare i botten. Vilket Bilderbergmöte tänkte du på? Bara själva institutionen som sig. Nej, jag tycker att det är en märklig institution som har mycket makt men lite... Går hämta tatueringar och klistermärken. Du tror inte att det kan hota demokratin när politik och näringsliv möts bakom stängda dörrar på sådana informella former? Jag tror att öppenhet alltid är bra för demokratin och att man inte liksom gör upp i... Ja. Demokrati bygger på en upplyst medveten befolkning. Just nu här bakom mig så jagar människor Pokémon. De springer passligt nog mitt i bankdistriktet Norrström i Stockholm. Så just dessa människor som hoppet för framtiden. Bilar. Att få befolkningen att springa ditåt man vill är ingen svår match. Man släpper ut ett Pokémon i valfri riktning och så springer människor dit. Oavsett om det är mitt ute i en bussfil. Det är en flodvåg av människor som jagar Pokémon. Vi tänkte så skynda oss. Vad bra. Fortsätt filma. Det här måste vi stå. Ja, man skulle kunna tro att det hade skett ett terrordåd där borta, att människor springer för sina liv. Men det är faktiskt inte så. Att människor springer inte ifrån något, de springer mot något. Vad springer de mot? Drömbaserade digitala Pokémon som de då ska fånga i sin telefon. Det är alltså vad den medvetna och upplysta befolkningen i Sverige just nu sysslar med. Alla bara följer efter. Alla bara följer efter. Blind leder blind. Det är så samhället ser ut idag. Och det här är alltså röstande människor. Man kan säga så att vi får de ledare som vi själva förtjänar. Man kan också säga så att om samhället består av individer så är det individerna som skapar samhället. Och ifall individerna vill sitta i soffan och inte delta aktivt och demokrati betyder folkstyre, då styr folket ingenting med en fjärrkontroll i handen. Det var en kille från Dalarna som pratade om pengar skapas. Jag har jobbat i bank som bankchef och suttit i bankstyrelse. Jag tyckte han kunde tagit till lite till. Ja, men det är fruktansvärt egentligen hur politikerna släpper från sig makten att skapa pengar till bankerna och finansiella eliten.
Jag menar, klyftorna växer och växer och växer. Och man måste, pengar skapas som skuld och sedan så för att få ränta måste man skapa mer skuld och mer skuld. Idag tickar statsskulden på med 5 miljarder i veckan. Och det är enda chansen att hålla igång det felaktiga systemet. Att skulderna ska växa. Jag tycker det är tragiskt att politikerna har backat. Hur mycket makt har bankerna egentligen, skulle du vilja säga? Ja, de har en enorm makt. Det är inga företag längre utan det är ju de har ju fått kontrollen att skapa alla våra pengar. Och då blir det arbetslöshet och då blir det växande klyftor. Men nu vet vi alla att det är kanske 60-70 människor som äger lika mycket som halva jordens befolkning och alla lider. Vad skulle vi göra utan banksystemet då, Christer? Vad skulle vi ha istället? Ja, det ska att bankerna ska vara förmedlare av inlåning och utlåning. Idag behöver man inte ha någon inlåning för att skapa utlåning. Man skapar ju direkt i sina datorer. Jag har jobbat med det i 20 år. Man skapar pengarna direkt i sina datorer på kreditsidan. Och på debetsidan har vi ju tillgångarna. Det som vi får, eventuellt kan man få ut lite grann via bankomater. Men det blir svårare. Man vill avskaffa kontanterna också. Det blir bara digitalkoncepten. Men vad är det som har gjort att det har glidit över till att bli låtsaspengar så att säga? Ja. Vad är det som har skapat möjlighet till detta? Ja, att man har släppt makten till bankerna. De får ju skapa det här själva direkt i sina egna datorer. Behövs det regleringar nu då? Måste vi tillbaka och reglera mer? Går det att vända utvecklingen, tror du? Ja, men det är bankreform, det är penningreformer som krävs. Det är många som talar om det, men man kommer inte fram i media heller. Jag har ju försökt ett antal årtionden. Man måste, pengar ska skapas av folket. Det är förbjudet att staten kan inte låna av sin egen bank, va? Så är det i hela EU och så borde det inte vara. Riksbanken är till för folket. Pengarna måste tillbaka till folket. Men du tror inte att det här är en politisk fråga som någon vill ta i? Eller som någon säger är ett problem, eller? Nej, man törs ju inte. Titta på Löfven och Reinfeldt. Alla har varit på Bilderberggruppens möte. De vet vilka som bestämmer i världen. De kröker rygg och låter det vara. Och enda hoppet är att tillväxt och ändlig tillväxt är en ändlig värld. Och det är en omöjlighet. Nu tvingas vi ta lån via staten då. Statsskulden växer med 5 miljarder i veckan. Det är bara att titta på nätet och följa det här. Men hålla igång systemet måste man tillväxt. Vad möter du för reaktion när du pratar om det här? Ja, jag möter positiva reaktioner. Det finns mängder med grupper som jobbar penningreformen. Däremot går det inte i media, va? Bonnier och Schibsted kommer inte fram med sånt här. Och det var väl en tillfällighet att jag kom fram. Jag fattar inte det. Ja, det är ju säkert någon som tycker att du har något intressant att säga. Typ en producent. Ja. Jo, men det är inte. Jag håller på och skriver böcker och artiklar och sånt i 40 år var. Och det växer ju frågorna. Folk börjar förstå liksom kopplingen här. Men folk börjar bli lite arga på bankerna. Men vi gör ju inte så mycket. Det är väl så. Det finns ju en hel del knutna nävar i fickorna. Ja, det gör det. Och det borde bli ännu mer. Så att vi kan inte få igång samhället igen eftersom det bygger på att skapa mer skuld. Ingen vill ta på sig skuld. Vi privatpersoner kan inte, företag, då blir staten kollektivt får ta på skuld för att hålla igång hela det här tror du, kan om inte politiker vill ta i det här, kan konsumenter göra någonting åt det? Ja, vi måste börja underifrån. Hur då? Det är klart, vi skapar nya finansieringskällor. Jag håller på att låna ut pengar privat på ett billigt sätt och hjälpa unga människor att komma igång och få bostäder och jobb och sådana saker. Vi måste komma underifrån, inte bankerna hjälper till. En annan typ av bank. Ja. Jag förstår, Christer. Intressant det du har att säga. Tack så mycket för att du ringde. Ja. Tack. Tack, lycka till med ditt samvete. Tack, hej. Ja, hej. Ja, tack så mycket. Christer Sandvall, Ingarö.